Hej och välkomna till Florens RC. Del 2 i HPI Savage XS-serien. Idag tänkte jag bara gå igenom, hoppas lite kort bara, hur jag har förberett bilen. Jag tycker alltid att man ska, när man köper en RTR-bil, det står ju för Ready to Run förvisso, men jag tycker ändå man ska kolla över. Ser allt okej ut? Sitter alla skruvar fast? Verkar allting funka? Funkar diffarna? Känns det som att allt rullar lätt? Dämparna, funkar de? Nej, men allting sådana här basic-grejer. Och det gör det ju i 9 fall av 10. Men jag tycker ändå man kan göra det istället för att koppla i batteriet, bara ge sig ut och köra. Så ta den här lilla minuterna och kolla igenom så att allt funkar. Det blir så mycket lättare istället för att man ska köra sönder någonting. Den här modellen har inte jag haft innan, så det blir lite nytt för mig. Så jag har kollat igenom. Allting ser jättebra ut. Jag har själv bytt kontakt. Det sitter Deans. Jag gillar inte den kontakten. Kör man 2S eller 3S så kan det väl kanske funka. Men jag har inga Deans. Jag gillar inte den här. Jag tycker den är väldigt tråkig att koppla in. Det glappar och nej. Jag kör inte med Deans. Så jag har bara lett på en XT90 istället. Finns filmer på det på min kanal hur man gör. Rätt så enkelt om man bara tänker på det. Kopplar in motsvarande. Lös kontakt här så att de här piggarna, bulletsarna, hålls på plats. För börjar man värma här så är det väldigt lätt att de här ändrar läge. Men det där finns filmer om. Jag har lite enkelt bara kollat igenom karossen och satt på såna här Traxxas skumgummin. Foam. Artikel nummer 67-16. Jag tror det är 2, 3 och 4 mm, 4 av varje. Och det här sätter jag på många karosser för att skydda lite grann. Det här blir ju alltså så det kommer emot här. Dels så sitter karossen lite bättre fast utan att den rasslar. Och sen så skyddar den även lite. Jag har även satt, här har vi ett väldigt bra stag. Då satte jag en skumgummibit där. Och en skumgummibit här med bara två, först lite dubbelhäftande tejp och sen bara två buntband. Och det här sitter bra. Då kommer det göra att när, det brukar hända någon gång ibland, att man landar på taket. Istället för att man trycker sönder karossen, det första man gör. Så dämpar det här mycket bättre och de här kuddarna tas mellan. Det går inte att göra det här på alla bilar, men här var det så ypperligt eftersom den sitter där och det är så enkelt att fixa till. Och här var det även bra med tjockleken där och en likadan där. Och det här tror jag är en Traxxas skumgummi någonting. Det går med vad som helst, man får vara lite kreativ. Det innebar att jag fick höja karossdagen lite grann, drar man ur dem och sen petar upp dem bara så. Så tycker jag det ser bra ut så där. Sätter dit ett litet Fornells RC-märke där. Annars tycker jag den helt karossen är bra som det är så. Finns ingen anledning att börja tejpa här tycker jag. Som på en short course kaross. Utan den här får vara som den är. Förmodligen kommer den här ta ganska mycket skada. För den känns ganska tunn. Men det får vi se. Nog om det. Då ska vi ställa in så att elen fungerar korrekt. Då gör vi så här att vi kopplar in ett batteri. Alltid radion igång först, det vet ni. Och sen bilen. Här ser vi direkt att hjulraten är lite högt ställd. Vi ska komma till det. Jag tror att jag gör så här faktiskt för att då ser jag, jag hoppas att ni också ser framdäcken här nu. Däcken bak ska de peka lite in så. Fram ska de peka lite ut så. Och det är för att man ska kunna styra bättre helt enkelt. Så det ska vara så. Då tänker man, nej men det måste justeras så de är raka. Nej, de ska inte vara raka. Bakdäcken ska peka lite in så. Framdäcken ska peka lite in så. Men här ser jag att det ser ut som att det där är mer åt det hållet än det. Så då tar vi ju steering trim. Lite grann. Nu tycker jag den ser rak ut. Så. Då går vi tillbaka och
sätter den så att ni ser. Då finns dual rate där. Då drar vi max till vänster. Och sen så drar vi den lite. Ser ni här nu, om jag drar den så åt det hållet, då svänger man väldigt lite åt respektive håll. Drar jag den fullt, ser ni däcken rör sig. Ja, det kanske varit bra så faktiskt. Grejen är att om man har fullt här och servot fortfarande jobbar och däcken inte rör sig, då är det väldigt lätt att köra sönder servot. Så man ska ställa dual raten precis så att den blir att man ser att det rör sig hela vägen. Det är precis på slutet att jag ser att däcken står stilla men jag rör ändå ratten. Då gör jag det och drar jag ner aningen på dual raten. Lite till kanske. Så blir det bra. Sen finns det ju även faktiskt endpoint adjustment här, ser jag. Och det är ju rätt så bra. Jag såg att den här lilla grejen där var för att justera det. Dual rate, då ställer man båda vänster och höger samtidigt. Servo endpoint left och right. Då kan man faktiskt ställa åt vänster. Vi gör så här att vi drar upp den där till max. Då hör ni nästan där att det låter för mycket. Då ställer vi ner den lite. Där börjar det röra sig. Perfekt. Höger. Drar vi upp den. Där stannar den. Så dual rate tar båda hållen samtidigt. Endpoint adjustment sätter individuellt left och right, eller vänster och höger. Och det är faktiskt inte så jättemånga RTR-radioapparater som har det här så här enkelt. Så det var faktiskt bra. Throttle. Då ska vi se om vi snurrar här nu. Fullt. Får jag hålla lite bilen här. Ja, nu börjar den ballona ganska mycket där. Vi gör så här istället, vi ställer ner den. Ser ni här? Samma gas. Och jag höjer. Det innebär att man kan ställa ner effekten på den. Om man vill då ge den till någon, något barn som ska köra. Men nu ska ju jag köra själv, så då höjer jag upp den. Och den andra vet jag faktiskt egentligen inte vad den är till för. Kan det vara backen kanske? Ja, det var det. Då ställer vi den på inte allra högst. Lite i mitten där. För jag... Man behöver sällan ha backen så högt. Full effekt på backen är sällan man behöver. Så. Sen ska vi kalibrera. Och det här är väldigt viktigt. Kalibrera full gas och full broms. Mot ECet. Och det ska man göra med varje bil när den kommer ny. Den ska man göra när man byter någonting i en befintlig bil. När man byter EC eller radio eller någonting. Oftast gör man så här att man stänger av. Så. Håller in set-knappen där. Sätter på. Då hör ni att den står och blinkar så. Det ska den göra. Då ska den vara i mittläget. Trycker man en gång. Sen full gas. En gång. Full back. En gång. Det brukar komma en signal där. Nej, det gjorde det inte. Stänger av och på. Men det här är väldigt viktigt att göra. För annars så blir det inte rätt. När du har full gas så kommer inte EC att ge full gas. Så kalibrera EC gör man alltid på en ny bil, anser jag.
Det ska vara gjort från fabrik, men varför inte lära sig att göra det istället? Så nu är den redo att köra. Och det här står i manualen. Så lägg lite tid och läs manualen. Stoppa inte bara i batteri och kör, utan lär er bilen istället för att man ska köra sönder någonting. Så, nu blir det att, nu är allting klart. Installerat och klart. Kalibrerat och klart. Så, då blir det så att till nästa film så ska jag ta en sväng ute. Det är lite dåligt väder i Västervik, men jag ska försöka göra det så fort som möjligt. Bra. Tack för idag. Hej.